Välkomna till Wallenstam kvartal 1 2026. Här står vi i Årstaberg i Stockholm och har våran film ifrån ett fantastiskt projekt. Där vi ser, det byggs för fullt bakom mig. 100 lägenheter, knappt 100 lägenheter ska flyttas in nu innan sommaren. Och drygt 100 lägenheter ska flyttas in efter sommaren. De första 100 är redan uthyrda. De andra 100 håller vi på att hyra ut för fullt. Och efterfrågan är enorm. Vi hade när vi skulle visa upp vår visningslägenhet 3000 som anmälde sig till att titta på detta fantastiska projekt och en visningslägenhet. Så att vi är väldigt stolta över projektet som totalt sett omfattar 409 lägenheter här i Stockholms centrum. Blir det fantastiska kvalitetsbostäder. Men nu ska vi prata lite mer om resultatet, så välkomna in i visningslägenheten. Jag välkomnar upp här till vår visningslägenhet i Årstaberg. En fantastiskt trevlig lägenhet som har fint kök och fint badrum och välplanerad. Men jag tänkte återkomma till, vi har ju sån oro i hela världen. Krig håller på för fullt nästan överallt. Och det är ju hemskt, människor dör och det är mycket öden som händer. Men den stora saken i ekonomin är ju det här kriget mellan då Iran och Israel och USA. Som då påverkar transporter och energi på ett sätt som då påverkar hela världsekonomin. Men det kan vi inte göra någonting åt, men vi måste fokusera det vi själva kan påverka. Och det som man kan se i de här tiderna, det är ju att räntan är väldigt orolig. Upp och ner, stora kast. Och den har vi jobbat med och förlängt och gjort nya derivat, Susanne. Ja, vår enskilt största kostnad är ju just räntor, så självklart är det ju mycket fokus på den. Så vi har fortsatt att förlänga våra räntebindning. Så 2/3 av våra skulder har vi säkrat ränta på. Så man kan säga att den är jämnt fördelad, vår räntesäkring under 9 år med ungefär 2-2,5 miljard per år som förfaller. Det innebär då att vi har en snittbindningstid på 3,5 år. Så när vi går ur det här kvartalet så har vi 2,43% i snittränta, vilket är 4 punkter högre än när vi gick ur kvartal 4. Så räntor är vår enskilt största kostnad, men vår enskilt största intäkt är ju hyror. Ja, det är ju hyror som vi så att säga producerar, som den här som vi hyr ut sen och får in fina hyror som vi kan göra nästa projekt med och så vidare. Men det som har hänt under kvartalet med intäkterna, det är ju att vi nu har slutfört alla hyresförhandlingar med Hyresgästföreningen angående våra bostadshyror. Och Göteborg nu var den sista, så att när vi har gjort klart allting så har vi drygt 3% i hyreshöjning det här året. Och det känns väldigt skönt att kommunicera så det inte blir för mycket retroaktivt för våra kunder och så vidare. För de behöver också en trygg, vi strävar efter att vi kommer överens tidigt så att man vet vad som rör detta året. Och då har vi gått igenom räntor och hyror och nästan i princip passerat ett förvaltningsresultat som är ungefär i samma nivå som föregående års kvartal 1. Men då om man rensar för ökade driftkostnader vad det gäller klimatet, för det har varit ett snörikt och kallt första kvartal, vilket påverkar vår driftkostnad med ungefär 10 miljoner. Men den hade kunnat vara mycket högre om inte vi hade jobbat med våra energieffektiviseringar som vi har gjort. Sedan hade vi också i föregående år i Q1 en engångsersättning på våra hyror. Så om vi rensar för dem så är det ungefär i paritet med föregående års siffror. Något som påverkar negativt i vårt resultat också är att vi har då flyttat ut hela Sergelskrapan för att utföra det här projektet där. Så det påverkar oss negativt nu, men kommer väl skapa fina resultat i framtiden. Ja, det är en fantastisk möjlighet när vi fick förvärva, men man ska ju veta att den kostade ändå 2,8 miljarder och sen har vi en tomställt den. Det är klart att det märks i resultatet. Men vi håller ju på för fullt med projektet och det ska ju bli den här pärlan
om 2 år eller slutet på nästa år. Som vi då tar av skruden och ska visa Stockholm och Sverige hur den kommer att se ut. Men vi är full gång, vi plockar ner fasaden, håller på med den och bestämmer inredning och så vidare nu. Så det blir ju ett fantastiskt projekt när det är klart. Det här syns inte i vår balansräkning, utan där bibehåller vi en stark finansiell ställning med en belåningsgrad på 47% och soliditet på 44%. Och om man tittar på vårt substansvärde som är vårt mål, så fortsätter vi att öka det med 80 öre nu det här första kvartalet. Så alla andra siffror ser ju faktiskt väldigt bra ut. Ja, när vi är inne på substansvärde, så klart att fastighetsvärdena har en stor betydelse, men de har vi bedömt ligger still under kvartalet, så att det är bara marginella justeringar, inga avkastningsförändringar eller någonting, utan de ligger i princip intakt sedan årsskiftet. Och där kanske vi skapar lite ännu mer värden i våra befintliga hus och även i nyproduktionen. Där har vi gjort en liten omorganisation. Ja, inte så liten utan en ganska stor omorganisation där vi har skapat ett affärsområde investeringar som ska ha hand om all investeringsverksamhet, såsom försäljning och inköp av nya fastigheter eller byggrätter och så vidare. Men också nyproduktionen, alltså allt som vi står i här nu, ska då affärsområde investeringar och Erik Lang ansvarar för det, att ta de besluten och driva den avdelningen. Bara för att öka ytterligare kundfokus, att vi skapar produkter som verkligen våra hyresgäster önskar och vill ha till en effektiv kostnad. För vi ser också att kvalitet är någonting som uppskattas både från våra kunder men också från investeringsmarknaden. Så det är ett ökat fokus på nyproduktion och övriga investeringar, kan man säga. Men det gör ju också att regionerna kan öka sitt fokus på sin verksamhet som är en effektiv förvaltning och naturligtvis då titta över beståndet och se om vi kan fastighetsutveckla och skapa värden i befintligt bestånd. För de nya byggreglerna gör ju ytterligare möjligheter för oss att jobba och skapa nya lägenheter, skapa nya utrymmen som vi då kan ta vara genom fastighetsförädling. Så detta hoppas jag kommer bidra till resultatet framöver. Så att tack så hemskt mycket för att du lyssnade på vår kvartal 1, så återkommer vi i kvartal 2. Tack för att du lyssnade. Tack.